Jag gör en ny hur funkar det video. Tänkte berätta lite hur man foderhantering, en mixning av foder på gården. Vi får ha då vårt foder som är hackat i silo och limpa så här. Här ser det en oöppnad limpa, det har du säkert sett längs vägen någon gång. Och då ligger då ensilaget i här. Det är liksom konserverat här i. Det här är extremt torrt det här jag tar i nu. Det syns nog inte på videon, men det är det. Men det är finhackat gräs. Och det är ju skördat med hackvagnen som ni ser långt där borta. Har ni säkert också sett ute på fälten någon gång. Ja, det är förvaras då i limpa eller silo eller i rundbalar, de vita stora där. Och här i silon då plockar vi ut det med en blockuttagare. Det är då en grep, kan man säga, greppinne här. Och det här är ju en stor kniv, hela överdelen här, som man hugger tag med. Nu är den väldigt ovass här. I kombination med att det är torrt så han skär ju inte, utan den sliter bort. Det hjälper inte ifall han är vass när det är så här torrt. Han skär inte igenom redigt. Och det häller vi då i mixervagnen sen här borta. Och det här är då vågen här. Så jag ser vilken jag har hämt i av. Oj, jag tryckte fel. Den ska jag trycka på. Ja, nu låsställer jag. Ska vi klättra upp och se? Det är då en skruv med 7 stycken knivar på. Som snurrar när jag mixar. Då har jag 3 långa i botten och 4 korta upp till. Och då snurrar ju den när jag häller i ensilaget. Nu är han ju rätt så meningslös att mixa egentligen bara ensilage. Han skär ju sönder lite extra. Men när man blandar flera olika fodermedel då blandar han ju runt att. Och det är ju hela meningen med att man ska blanda så det blir jämnt fördelat över hela mixen. Och då är det en lucka där på sidan och en lucka med elevator bak här. Och det här är ju en 12 kubikare. Är det. Och då här finns det ju plats för en lucka till. Men bak här har vi ju en elevator för vi lastar upp ett avlastarbord och då skriver vi de här spakarna här. Och då backar vi till det avlastarbordet och lastar av det. Och när jag kör här uppe i det här unghjulsstödet här, då använder jag lucka för då kör jag på foderbordet och lastar av. Som ni ser här. Och det ska jag visa sen när jag har mixat här. Nu sätter vi igång och mixar. Mixar vi igång då på 540 var minuten. Och så där kommer den snurra sen. Och blanda fodret. Hade jag haft en sån där actionkamera och det heter, då hade jag kunnat sätta en sån där uppe så att ni hade sett när jag hällde i. Men jag vill inte förlora min digitalkamera. Ja, nu ska vi se hur vi ska kunna sätta den här så jag kan mixa på nästa sitt. Stannar kvar för att sätta den här på sitt. Nej, knappast. Nej, jag får. Det är lite jobbigt när jag måste sköta lastaspaken samtidigt. Vi ska se ifall jag kan sitta kvar där. Jag får låta bli att prata för ni hör mig nog inte.
jobbigt. Nu ska vi se. Då öppnar jag då blockuttagen med och tippar alla. Ja, jag pausar och återupptar när jag har själva mixen färdig, för lite svårt när jag har kameran där. Men... Ja, jag har lagt i mixen här då. Så ni kan väl se här. Tagit av blockuttagen. Jag har minskat lite här. Jag har 1,2 ton i vagnen. Och det ligger och blandar så här. Men vi kör lasta av det här tycker jag. Nu gör man så här, man smsar P3 med. Står en kvar här nu om man får. Vi lastar av det här till unghjulen tänkte jag. Den här traktorn har ju vanlig växellåda och fram och back. Det här unghjulsstallet är byggt 2008. Har plats för 145 djur. Med tillhörande gödselbrunn här på 1750 kubik. Eller 1700 igen kanske på. Jag kommer inte ihåg för den 1700 och 1750 i huvudet där. Och den är nog 1700 på. Och det vet jag inte för ni ser här på filmen. Men det är performerad plåt i underkant. Man ser rätt igenom här. När man kommer nära eller från andra hållet. Och det är 66 meter långt det här stallet. Jag har precis slagit ut till 5900 timmar. Där har vi då plansilon med en slav. Där har vi då unghjulsstallet med körbart fordon. Lägre växel. Så ger man lite mer gas. Så hoppas jag ni ser. Vissa av avdelningarna hade lite vart kvar som igår. Jag hoppas ni ser att det trillar ut. Jag kan öppna. Jag tänker att det ligger lite kvar som igår.
De här 2 första avdelningarna äter lite mer. Så de får det som är kvar i vagnen. Här ser ni hur fint det var det. Nu när de har fått mat. Nej, då luckan är inte kniven här. Det ligger lite kvar i kanterna. Klar så tills imorgon. Jag måste sopa bort lite här för att kunna stänga luckan. Ja, det var väl allt jag tänkte visa idag. Jag hoppas ni tyckte om att lära om mixervagnen. Får vi se vilka jag ska lära om nästa gång. Hackvagnen möjligtvis. Men vi hörs nästa gång.